Här står jag framför en husbil där vi har placerat ut produkter från Isabellas sortiment som passar husbilskunden. Bland annat så har vi Isabellas vindskydd med lättviktstativ. Vi har Isabellas nätfront som finns i två stycken olika storlekar, 3 meter och 4 meter. Vi har även placerat in Isabellas lättviktsbord som är gjort i glasfiber med en aluminiumram. Och sen har du även tillhörande stolar, regissörstolar som är lätta och enkla att packa ihop och väger inte mindre än 2,5 kilo. Det här är ett litet sortiment som finns i Isabellas utbud. Så vill du veta mer så kan du gå in på Isabellas hemsida.